då ska vi tillbaka till Sverige igen. Och vi hörde ju Dick prata om den senaste forsknings- och innovationspropositionen. Och vi ska få höra lite mer om tankarna bakom den. Så därför vill jag säga välkommen till Claes Herman Lundgren som är politisk sakkunnig hos forskningsminister Matilda Ernkrans. Hej Claes Herman. Hej, jag hoppas jag hörs. Jajamän, och men du befinner dig nu i Uppsala eller? Ja, precis. Även vi jobbar ju hemma, så jag sitter i Uppsala och följer det här med spänning. Ja, härligt. Du, vi hörde ju Dick berätta om att universitetens samverkan omnämns redan 1891. Och nu i propositionen som kom då i december så ställs det ännu mer fokus på högskolornas samverkan med samhället. Det föreslås att samverkansuppgiften ska få en omformulering i högskolelagen till att innefatta också ömsesidigt utbyte. Och dessutom omnämns forskningskommunikation specifikt för första gången. Kan du berätta lite om bakgrunden och varför det är så? Ja, och det var ju väldigt intressant att få den här historiska genomgången innan också. Det har ju länge diskuterats om samverkansuppgiften och hur den ska hanteras inom universitet och högskolor. Och jag tror att alla under lång tid har varit ense om att den är viktig. Sen är alltid problemet att den ses som en tredje uppgift, lite vid sidan om forskning och utbildning. Och det känner ju ni som håller på med forskningskommunikation väl till. I propositionen så försöker ju nu regeringen tydliggöra vikten av samverkan och en god och bred samverkan ska säga med det omgivande samhället. Och ett sätt att göra det är ju dels att i propositionen beskriva vikten av den här uppgiften och vad det kan ge för världen, både för samhället men också för forskningen. Och därför finns det ju nu stycken i propositionen som en nyhet i sig. Men sen finns ju också förslagen på att förtydliga högskolelagen när det gäller samverkansuppgiften och också som du säger, Anders, göra den tydligare vad den innefattar. Och just den lagändringen är ju en viktig signal. Sen så har vi också nu en samtid när jag tror alla också insett vikten av god forskningskommunikation och de utmaningar som det medför. Även om mer om allmänhetens deltagande i forskning, att ni tar upp det också det i propositionen. Hur kommer det sig? Det är väl också ett tecken i tiden ska jag säga att det är någonting som sker och fungerar väl idag, men som man också behöver belysa att det inte bara blir en envägskommunikation där forskning ska föras ut från lärosätena till samhället. Utan också att man faktiskt jobbar åt båda hållen. Det är väl också en sak som har varit, skulle jag säga, tydligt inom många fält länge för de forskare som har arbetat med till exempel medborgarforskning. Men som kanske inte alltid belysts jättemycket i styrdokument och propositioner. Men nu är det uttalat i den här propositionen att det är en viktig del av forskningskommunikation och samverkan. Och även, skulle jag säga, just öppen vetenskap beskrivs också vikten av i propositionen. Det här är ju rörelser som har pågått under längre tid men som jag tror nu får kanske också större genomslag i propositionen än i tidigare propositioner. Jag tror också att utmaningarna vi ser kring att kommunicera visar också vikten av att faktiskt involvera allmänheten på det sättet. Man pratar nu om desinformation och de rörelser som inte har tilltro till forskningsbaserad kunskap. Och vi ser också i Dicks historiska exposé att det fanns en förväntan om just om att förmedla vetenskaplig kunskap till allmänheten skulle skapa mer stabilitet och göra medborgarna mer rustade att stå emot då politisk och religiös extremism. Finns det någon sån tanke också bakom, någon sån vision bakom propositionen? Jag skulle väl säga att det har väl lite koppling till det jag sa ändå om att vi har ju en samtid när information och desinformation sprids snabbare än någonsin. Det är ju en utmaning vi får utifrån digitaliseringen och vi har ju också sett fler och fler exempel runt om i världen på när vetenskaplig fakta ifrågasätts. Man börjar diskutera vad som egentligen är sant eller inte. Man avfärdar forskning
områden som till exempel klimat eller andra mer kontroversiella områden. Även i pandemin ser vi ju många konspirationsteorier kring vaccinerna och vad som egentligen är sant och inte där. Så kan man faktiskt nå ut med en bättre förståelse kring vad som är forskning och fakta och vad som är vetenskaplig metod och även hur den interna processen ser ut kring att ta fram ny forskning och kunskap. Då tror jag också man får ett samhälle där man kan stå emot sådana rörelser. Sen är det alltid lättare sagt än gjort. Det tror jag också debatten om pandemin har visat, att nu när olika typer av forskningsresultat och den interna forskningsdebatten mellan forskare och olika forskningsfält kommer upp i media och i rampljuset, så inser man att det är komplext. Men om vi kan jobba med att skapa en bättre förståelse av vad som är forskning och fakta och nå ut med de frågorna, då tror jag också att vi får ett starkare samhälle som kan hantera såna här svåra frågor bättre. Men pandemin är väl ett exempel på att vi verkligen satt det på sin spets, hur man ska förstå och hantera forskningsresultat. Nu är det varenda morgonsoffa och nya faktarön om pandemin och vaccinerna i tidningarna varje dag. Du har ju också själv en bakgrund som forskningskommunikatör bland annat. Och vad kan du säga om liksom stämningen på departementet under de åren som du har varit där? Har det skett en ny diskussion om just de här frågorna, eller ett mer fokus på de här frågorna? Ja, men det skulle jag säga. Dels förstås nu de senaste åren med pandemin som jag nämnde, men jag skulle säga också att det har varit en rörelse när det gäller till exempel öppen vetenskap och tillgången till forskningsresultat och hur samverkansuppgiften egentligen ska se ut, som ändå tycker jag har utvecklats de senaste 10 åren. Det har hänt mycket. Sen så går det nog alltid att göra mer, men ett exempel är nog att det nu ändå görs det här förtydligandet i högskolelagen och att propositionen tar upp de här frågorna för första gången. Och även hela den internationella rörelsen, ska jag säga, kring öppen vetenskap och medborgarforskning och de delarna. Det händer både saker i Sverige och i världen. Tack så mycket, Claes Herrman, för att du var med oss. Jag önskar dig en fortsatt trevlig dag. Tack så länge.